Edgar Ström, hej. Jo, jag tänkte jag skulle prata lite om han är sprängivar från Bomarsund. Det började redan i unga år. Han pappa var sprängare och så han försnilla ivar lite dynamit. Och så stoppade under skithuset deras och drog fjutt. Och det var inga mer med det i och för sig. Men nu satt ju gammel mormor där och sket i godan rå och läste. Tänkte jag fin baktärt, men det var hemma i veckotidningen, damernas värld. Sprängdes ju vilt, jag menar skitlocket får ju omloppsbana vet du. Och kärringen blev ju sprängd nästan i små bitar och ja, det blev ju kanske det. Och sprängivar blev hon på blå med båda öron när farsan rev och slet dem i redan ilska sen då jag sa just detta. Nå, det, så det, ja, hans bana var utstakad där redan i förväg och jädran vad han har sprängt hela Sund med omnöjd är ju sprängt tack vare sprängivar. Ja, så det, han blev ju ombedd och skulle spränga vid Kasterholm där hörde på spräng hela slottet och allt i tusentals bitar. Och det här en gång så ska jag ju spränga egna hemshus i Godby. Fick order av det som var så boss i år ska spränga händan och så ska de bygga nytt sju jädrans fint tegelhus. Jo, det går vidigt det här så alltså, sprängivar och stövla dit vet du och aptera sprängad. Jag behöver inga spräng så mycket det sitter berg där men det ser ju sådär. Jo, så ivar det vi ordnar då. Ivar tänker jag lägger lite extra så det är liksom inga blir det något extra för mycket att hacka för dem utan de får det är bara att ta bort gruset sen med traktorer och skördetröskor och lastbilar och annat. Och jag säger det Godby ser ut som det gör idag och det är därför sprängivar var ju framme då. Det halva vet du Godby får ju till väder. Och så det man ska inga bara spränga och tänka sen utan man ska tänka före och sen ska man spränga. Jo, tack och hej.